684, trängselskatt och smittspridning i kollektivtrafiken av Charlotte Quensel, Sverigedemokraterna, avslutat. Och vi övergår till att debattera svaret från finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, på interpellation 703, överskattning av skatteintäkter, av Jonny Skalin, Sverigedemokraterna. Varsågod, ministern. Fru talman, Jonny Skalin har frågat mig vilka åtgärder jag avser vidta för att medborgarna ska ha förtroende för finanspolitiken och för att försvagade inkomster från energi- och miljöskatter inte ska äventyra förutsättningarna för finansieringen av lösningar på centrala samhällsproblem. Förtroende för finanspolitiken upprätthålls genom att finanspolitiken utformas på ett ansvarsfullt sätt. Reformer måste alltid finansieras på ett sätt som gör att den offentliga skulden utvecklas på ett hållbart sätt. Jonny Skalin säger i sin interpellation att Riksrevisionen uppskattar att skatteintäkterna från energi- och miljöbeskattning överskattats med cirka 25 miljarder kronor från år 2024 och framåt. Men det här är en missuppfattning av Riksrevisionens rapport. Vad Riksrevisionen säger är att skatteintäkterna från energi- och miljöbeskattningen gradvis kommer att överskattas om hänsyn inte tas till att utsläppen av koldioxid på kort sikt kommer att minska, bland annat till följd av att de beskattas. Enligt Riksrevisionen överskattade skatteintäkterna således inte nämnvärt åren närmast efter 2024, utan först på lång sikt när utsläppen av koldioxid minskar i större utsträckning. Jag kan också lugna Jonny Skalin att finanspolitiken är långsiktigt hållbar i den analys som nyligen publicerades i regeringens vårproposition. Detta trots de mycket kraftfulla åtgärder regeringen vidtar för att begränsa effekterna av covid-19-pandemin. Och trots att intäkterna från energi- och miljöskatter antas minska på lång sikt på det sätt som Riksrevisionen förordar. Bedömningen att finanspolitiken är långsiktigt hållbar delas också av både Konjunkturinstitutet och Europeiska kommissionen som publicerade egna hållbarhetsbedömningar i februari i år. De här positiva bedömningarna riskerar dock att undergrävas av ofinansierade och budgetförsvagande utskottsinitiativ som det oppositionen drev igenom tidigare under våren. Tack så mycket. Jonny Skalin, Sverigedemokraterna, varsågod. Fru talman, häktena är fulla. Brottsärende läggs ner och läggs på hög. Den upplevda tryggheten, inte minst för kvinnor, är långt ifrån var den borde. Och vi ser en allt mer alarmerande situation för tryggheten i vårt land som helhet. Vad gäller grövre brotten, såsom till exempel skjutningar, finns det inget land i Europa som har liknande utveckling som Sverige. Sverige sticker ut. Sverige har blivit Europas Chicago. Här har gängen under många år tillåtits frodas. Våldtäkterna har blivit vardag. Och stöldturnén har blivit en del av alla villägares liv att förhålla sig till. Samtidigt som allt fler unga hamnar i ett större utanförskap och där offentliga resurser läggs på människor som aldrig satt sin fot på arbetsmarknaden och som kanske inte ens vill bli en del av det svenska samhället. Och som kanske även har svaga förutsättningar för att lära sig det svenska språket. För att därigenom komma in på den svenska arbetsmarknaden. Hur kan vi ta finansministerns långsiktiga förmåga att på allvar lösa centrala samhällsproblem när man från regeringens håll viftar bort rapporter som visar på vikande skatteunderlag samtidigt som kriminaliteten tillåts växa okontrollerat? En över tid eskalerande kriminalitet som nu även leder till en skenande arbetslöshet och utförskap samtidigt som den offentliga finansieringen av det som avser ge motverkan försvagas gör inte Sverige bättre. Jämfört med regeringen prioriterar Sverigedemokraterna nästan 33 miljarder mer under en treårsperiod än vad regeringen gör under utgiftsområdet 4, rättsväsendet. Vi för en politik för att förbjuda deltagande i kriminella organisationer, att slå till hårdare även på småbrottslighet så att inkörsporten till grövre brottslighet beivras. Vi för även politik för att låsa in de gängkriminella. Vi vill i svensk lagstiftning införa något vi kallar för förvaringsdom, vilket innebär att kriminalvården inte släpper kontrollen över riktigt kriminella och farliga elementen efter avtjänat straff. Vi finansierar även våra förslag för ett tryggare land.
Fru talman, Sverige behöver inte sticka ut. Sverige behöver inte vara värst i klassen. Sverige kan återgå till att vara ett av de tryggaste länderna att bo i. Men för att nå dit måste vi från det politiska hållet orka prioritera det vi tycker är viktigt. Och vi måste orka se vad som kommer för att i rätt tid kunna agera. Därför måste vi också satsa på att stärka sysselsättningen och på att minska arbetslösheten så att människor både ges möjlighet att forma sina egna liv och att skapa en meningsfull tillvaro. Det är idag vi lägger grunden för vilken verklighet vi kommer att uppleva i morgon. Vi behöver inte välja kriminalitet. Vi behöver inte välja otrygghet och vi behöver inte välja arbetslöshet. Ändå är detta regeringen väljer åt oss. Varför? Tack. Tack så mycket. Finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, om Johnny Skalin är intresserad av att diskutera straff, kriminalitet och straffskärpningar så är han välkommen att vända sig till justitieministern eller inrikesministern om man vill diskutera polisfrågor. Interpellationen var en fråga om statsfinansernas långsiktiga hållbarhet och här kan jag konstatera att inte bara regeringen efter att ha tagit hänsyn till Riksrevisionens kommentarer gör bedömningen att vi har långsiktigt hållbara statsfinanser på samma sätt som både Konjunkturinstitutet och EU-kommissionen bedömer. Tack. Tack så mycket. Johnny Skalin, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Arbetslösheten i det här landet har ökat till omkring 8,5% enligt statistik från i december. Det är en nivå som är dubbelt så hög som strukturell arbetslöshet och det påverkar i allra högsta grad statens finanser. Och det kan också jämföras med regeringens mål om att Sverige skulle ha lägsta arbetslösheten i EU till 2020. Även det här har man alltså från regeringshåll missat. Det betyder att arbetslösheten nu ligger på nivåer som skapar en långsiktig och strukturell arbetslöshet, ett varaktigt lidande för människor. Men det leder också till att vi försvagar statens finanser även på lång sikt, utöver det mänskliga lidandet så att säga. Konkursrekord, arbetslöshetsrekord i följd av en pandemi som är efterföljs av en kommunkris innebär också utmaningar som man från regeringens sida måste handskas med och prioritera. Och det här innebär då också att om man inte tar hänsyn till den här rapporten som kommer som visar på ett bristande skatteunderlag samtidigt som vi redan har väldigt stora utmaningar i samhällsdebatten så leder till att vi skapar sämre förutsättningar att hantera framtida problem eller problem som faktiskt finns idag men som hela tiden växer därför att regeringen inte förmår att prioritera sin politik så att vi kan hantera de problem som människor faktiskt upplever i vardagen. Vi kan konstatera att kommunernas skuldsättning har fördubblats de senaste 20 åren. Kommunerna står inför stora investeringsbehov. Sammantaget uppgår kommunernas och regionens samlade låneskuld till 726 miljarder kronor som Kommuninvest förespår kommer öka till över 900 miljarder kronor till 2022. Och då närmar oss ganska snabbt den nivå vi redan ligger på idag vad gäller statsskuld. Så att jag vill mena att statens finanser hänger väldigt mycket ihop också med landets finanser, med kommuner, med regioner. Om man då inte tar hänsyn till de rapporter som faktiskt pekar på att vi går mot försämrade statsfinanser om vi inte sticker upp huvudet ur sanden så får vi ännu mer utmaningar att lösa i framtiden. Om man inte ser problemen komma när de kommer så kan man heller inte lösa problemen. Det gäller alltså från finansministerns sida, anser jag som ledamot från oppositionen, att hålla huvudet högt, se de problem som kommer och också ha modet att agera när det kommer. När vi då får en rapport från Riksrevisionen som pekar på att vi kommer minska våra intäkter även om det nu är på sikt, då tycker jag också att man ska förhålla sig det. Och man ska också förhålla sig till det i relation till de utmaningar och till de problem som vi faktiskt står för här och nu idag. Tack. Tack så mycket. Finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman,
Självklart ska man förhålla sig till de rapporter som kommer från Riksrevisionen, och där lämnar ju också regeringen över en skrivelse till riksdagen. Och just i det här fallet så har vi också förändrat beräkningar i enlighet med det som Riksrevisionen pekar på. Men även med de förändringarna så gör ju både regeringen men också Konjunkturinstitutet och Europeiska kommissionen bedömningen att de svenska statsfinanserna är långsiktigt hållbara. Och där tar man naturligtvis hänsyn till både hur arbetsmarknaden ser ut men också situationen i kommunerna ser ut. Så att, men det är möjligt att Jonny Skalin har några andra insikter som man saknar på både EU-kommissionen, Konjunkturinstitutet och på bland Finansdepartementets tjänstemän. Det vore ju angeläget i så fall att han hör av sig till de här institutionerna, inklusive Finansdepartementet i så fall naturligtvis. Med det sagt så är det naturligtvis alltid viktigt att driva en långsiktigt hållbar politik, och där har väl inte minst jag själv under senaste åren pekat tydligt på den demografiska förändringen som sker nu när 40-talistgenerationen kommer upp i 80-årsåldern och det stora behov som finns i kommunerna att kunna anställa personal till äldreomsorgen men också regionerna som behöver anställa till sjukvården. Samtidigt är de 90-talistgenerationen som också är en stor generation som nu kommer upp i barnafödande ålder, och det gör ju också att vi kommer att behöva bygga både förskolor och skolor, och det kommer ju kräva ökade statsbidrag under de kommande åren naturligtvis för att de ska klara det. Men då är det också viktigt att man säkerställer att man har ett bra skatteunderlag för det, och där är naturligtvis sysselsättningspolitiken viktig. Och där kan man ju säga att det är ju ändå glädjen att mitt i den här största ekonomiska krisen sedan andra världskriget så har vi nu ändå en högre sysselsättningsgrad än när Stefan Löfven blev statsminister. Det är alltså fler som jobbar. Med det sagt ska man inte luta sig tillbaka, utan här naturligtvis politiken för att alla som kan arbeta också ska arbeta centralt, både för att minska klyftorna i samhället men självklart också för att finansiera vårt välfärdsåtagande. Tack så mycket. Och då var det slutanförande för Jonny Skalin, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, det visar så att det är säkerligen fler som arbetar idag, absolut, det säger jag inte emot. Men det är också många fler människor som bor här i landet. Det är också därför som vi, precis som finansministern säger, vi måste bygga skolor, vi måste bygga äldreboende, vi måste bygga en massa olika saker. Vi måste också satsa på infrastrukturen, för att den slits också när fler människor är en del av det svenska samhället. Och därför måste också sysselsättningsgraden öka, arbetslösheten måste minska. Och vi måste också ta de rapporter som kommer på allvar. Och jag vet inte hur jag ska tolka finansministern. För när finansministern säger att statens finanser är stabila och goda, vilket även EU håller med om och så vidare, Finansdepartementet som lyder under finansministern, absolut. Men samtidigt så har vi väldigt stora utmaningar som jag tycker mig höra att finansministern faktiskt håller med om. Och de här utmaningarna blir inte mindre av att fler människor kommer till landet och som är därigenom inte ens får plats. Den plats man förtjänar i det svenska samhället till att bidra till att bygga det svenska välfärdssamhället. Om jag tittar på kommunernas pensionsskuld till exempel, som ligger på drygt 500 miljarder kronor. Om vi skulle lägga in det i kommunernas balansräkning skulle 20% av svenska kommuner vara konkursmässiga redan idag. Situationen kan ju även bli värre om det är så att vi inte här idag ser de problem som kommer i morgon. Det är det här som jag vill lyfta upp till den här debatten. Vi behöver ta de rapporter och de inspel som kommer på allvar. Vi behöver också se till det som har gjorts och det som inte har gjorts. Och därigenom faktiskt vi tar de nödvändiga prioriteringar som behövs för att stävja kriminaliteten, för att stärka sysselsättningen och skapa ett välfärdssamhälle som håller också över tid. Och där tror jag inte att regeringen är det bästa alternativet. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutanförande för finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag sa alltså att vi har en högre sysselsättningsgrad. Ja, det är fler som jobbar. Vi är fler i Sverige, men det är alltså högre andel av de som befinner sig i Sverige som jobbar när Stefan Löfven blev statsminister. Och jag har hört att det är inte första gången Sverigedemokraterna försöker ge vid handen att det bara beror på att vi är fler svenskar som gör att det är fler som jobbar. Utan vi har alltså även en högre sysselsättningsgrad, det är alltså en högre andel som arbetar. Det är naturligtvis bra, men det behöver bli ännu fler.
Alla seriösa bedömare som tittar över de svenska statsfinanserna gör ju bedömningen av att de är långsiktigt hållbara. Så att med det sagt så naturligtvis när det kommer rapporter ska vi ta hänsyn till dem, och det har regeringen också gjort i det här fallet. Men även när man har tagit den hänsynen så görs bedömningen av att statsfinanserna är långsiktigt hållbara, och inte bara från Finansdepartementet utan också från EU-kommissionen och Konjunkturinstitutet. Men det finns ju ett uppenbart hot mot de svenska statsfinanserna, och det är ju riksdagen inklusive Sverigedemokraternas mycket oansvariga agerande när man nu har brutit alla spärrar vad gäller hur man agerar och plötsligt bara bestämmer sig för att helt utanför ordinarie process komma med utskottsinitiativ och en egen extra ändringsbudget. Och det är mycket bekymmersamt för framtiden när man agerar på det sättet, för att hitta höja koalitioner och skattesänka koalitioner med hoppande majoriteter i riksdagen. Det kan jag säga, det är enkelt. Men att få plus och minus att gå ihop långsiktigt, det är svårt. Och det har den här konstellationen ju inte visat att man förmår. Alltså den med Sverigedemokraterna, Vänsterpartiet, Moderaterna och Kristdemokraterna. Tack så mycket. Debatten med anledningen av interpellation 703, överskattning av skatteintäkter, av Jonny Skalin, Sverigedemokraterna.